Då tänkte vi rulla igång här så smått. Jag skulle vilja börja med att hälsa er välkomna hit till RISE. Jag är Olof Sandén och jag är vd på RISE sen en kort tid tillbaks. Tycker det är otroligt spännande att se er här. Hoppas det blir en intressant morgon. Jag tycker det här är ett otroligt intressant tema. Jag har själv tillbringat 13 år på Elekta och varit lite grann borta i den här frågeställningen kring e-hälsa och hur vi använder egentligen nya metoder, ny teknik för att jobba med allt från tidig diagnostisering till att följa upp patienter genom hela sjukhuskedjan, genom hela vårdkedjan till eftervården. Och jag tror vi får ett par spännande axplock från det här idag, och vi kommer att guidas genom dagen av PO bland annat, som är ansvarig på inom RISE för, eller inom Swedish ICT ska jag säga, för affärsområdet e-hälsa. Och jobbar annars huvudsakligen på SIX, som är en av delarna inom Swedish ICT. Så med det, välkomna hit. Hoppas det blir en bra dag. Ta inte illa upp, men jag måste smita klockan 9 så jag är inte med hela vägen. Så det är inte så att jag tröttnar och smiter ut klockan 9, utan det är för ett styrelsemöte. Ja, PO, varsågod. Tack. Mycket spännande dag faktiskt det här då. PO Sjöberg heter jag, som sades här nu då. Och det är... Idag så är det ju en ganska gråmulen morgon. Och det skulle kunna varit en sån där spirande vårdag. När man känner liksom att hela sommaren ligger framför en och man har, ser bara möjligheter. Och lite så kan jag säga, det är det inom e-hälsoområdet. Det finns otroligt mycket möjligheter. Och vi står bara i början av den här utvecklingen. Och dock så är det så med ett sånt här område som e-hälsa att det bygger mycket på samverkan. Och därför så den samverkan både mellan offentlighet och mellan näringsliv och mellan akademi och instituten då. Och det är ju vi väldigt bra på. Så att vi i Sverige har ju en fantastisk möjlighet i det här området. Och det är det som är så kul, att vi tillsammans kan förlösa den där möjligheten. Vi har ett program för idag. Jag gör en inledning, och den här vad är e-hälsa ska jag prata om. Och det kan man hålla på med en hel dag. Det finns hela konferenser som handlar om det. Men jag ska lösa det på en mening, har jag tänkt mig. Och sen kommer Hans Winberg från Leading Healthcare, generalsekreterare där, kommer prata om varför vi bör göra så mycket som möjligt så nära patienten. Sen har vi då Dag Forsén som ska prata om agendan. Han kommer från SIX Swedish ICT. Och sen har vi smarta textilier då, som Sara Bogren och Erik Nilsson ska från Arkeo respektive Sverige ska prata om. Sen har vi en liten gemensam diskussion därefter och en sammanfattning. Ska vi köra på det? Perfekt. Ja, då hade vi börjat prata om något annat. Ja, det var meningen. Ja, lite så här förenklat e-hälsa. Den här definitionen. Igår var vi faktiskt några stycken. Så de invigde ju Märks nya lokaler på Gävlegatan eller Hagastaden här. Då. Och då fick ju panelen då en liten fråga. Då, vad är life science och vad ingår i det begreppet? Det var Lennart Ekdahl-reporten som sa det här. Frågade då panelen. Och då så svarade man, det är allt. Jag måste faktiskt. Allt som håller människan vid liv, svarade man. Och då så sa Lennart Ekdahl, aha, kärlek och sprit alltså. Ja. Och så man ska vara lite försiktig när det gäller såna här definitioner. Så att då om man tittar på e-hälsa, det är något lättare faktiskt då att definiera det. Att det som håller människan så frisk som möjligt med hjälp av IKT. Och det, om man tittar på då tre stadierna här, som man kan då förenklat se att vi som individer går igenom. Vi har en frisk del här, preventiv del. Så småningom så kanske vi blir omsorgstagare. Vi behöver bistånds... tilldelning. Och sen blir vi patient. Och alla de här rollerna går vi in och ur.
då. Det finns då rehab som vi kan gå ur sjukdomsperioder. Det här är lite förenklat. Men vad det hela går ut på, det är egentligen att fördröja de här perioderna. Eller hur? Så att man liksom håller sig här så länge som möjligt. Och man får så god livskvalitet i den delen som möjligt. Och man likväl får en god livskvalitet och en god behandling när man då sen är patient. Och alla de här tre kan jag säga, det är ju olika huvudmän och det är olika utmaningar. Och här har vi liksom kommunerna som har ett ansvar och de 290. Där finns det stora utmaningar som de kommer komma tillbaka till. De 290 har faktiskt idag rätt mycket kompetensproblem för att kunna ta de här stegen som de behöver in i digitaliseringen. Här har vi andra, de 21 landstingen som då brottas och även privata bolag. Utmaningar. Och sen så satsas det då ganska hårt från näringslivet in i det här. Och det här är ju det här är ändå just nu. Här är det lite fria kriget. Här går de stora in, här går de små in. Här är massor med sensorer som bildas runt kroppar och man mäter. Det kommer så småningom då när man mäter här försöker man ju på ett strukturerat sätt få in i de andra rollerna också. Där vi har dataöverföringen som innehåller stora utmaningar faktiskt. Mycket? 2 minuter. Och vad kan vi då göra som forskningsinstitut åt det här? Det här är faktiskt områden som vi ägnar oss åt allt mer. Som är väldigt spännande för oss. Här är en liten meny då, vad vi gör. Till vänster så ser ni 3 applikationsområden. Då vi tittar på distansvård väldigt mycket. Och det är komplexa problem faktiskt. Det är allt ifrån kompensationsmodeller till tekniska utmaningar som fortfarande finns kvar. Vi tittar på omsorgstjänster där vi vill också att en infrastruktur ska kunna bära både omsorgstjänster och vårdtjänster. Samma. Och digitaliseringen för omsorgen är en stor utmaning. Det börjar ju nu med trygghetslarmen och det är ett stort steg när man lägger offentlig utrustning i hemmet som vi faktiskt gör här. Och så rehabilitering. Och det här stöder vi med många olika då, teknikområden. Och nu hinner jag inte gå igenom allihop, för nu är min tid ute. Men vi är väldigt bra på några av dem, och inte lika fullt bra på alla. Men det är några som Big Data Analytics är till exempel ett område som vi har världsledande kompetens inom. Även det här visualisering och användargränsen är ett jätteviktigt område som vi är duktiga på. Även vi kommer sen höra om sensorer då. Måste säga att vi är väldigt bra på det också. Men så att ni ser då lite utav menyn vad vi har att erbjuda. Så, då ska vi se, då är det dags för Hans Winberg. Vi vet inte om vi sa det, men frågorna tar vi på slutet. Så vi har ett diskussionsblock då. Så du börjar prata lite. Jag har en sån här. Funkar den? Med någon som sköter den? Nu funkar det. Ja, det gör det. Oh. Wow. God morgon. Och tack så mycket för att jag fick komma hit. Medan du pular där så börjar jag. Ja, god morgon. Jag heter alltså Hans Winberg och är generalsekreterare på någonting som heter Leading Healthcare som snart kommer att komma upp här. När du har fått en dag måste du få en träning hur man använder PC först. Den är ju så komplicerad, eller hur? Och det är lite det jag ska prata om här. Hur gör vi för att kunna använda våra saker? Varför ska vi göra så mycket som möjligt nära patienten som möjligt? Jag tänkte börja med att få igång den här. Och det funkade. Vad är Leading Healthcare för någonting? Ja, vi är en akademisk tankesmedja. Det finns inte så många sådana i Sverige. Det var ganska ovanligt när vi startade för 5 år sedan, för då fanns det ingen. I princip. Det är ganska vanligt i England och USA så finns det ganska många sådana här. Man försöker helt enkelt översätta forskning som är relevant för något område. Det området som vi är experter inom är organisering, ledning, styrning. Nu är det ganska komplext för det finns på alla nivåer. Från en sån här aktivitet till Stefan Löfven och Saudiarabien. Allting handlar om organisering, styrning, beslutsfattande. Och det är hela tiden människor som är med. Det komplicerar det väldigt mycket. Det hade varit mycket lättare om vi bara hade robotar. Om världen hade varit som Anders Ekholm på Institutet för framtidens studier säger så hade det varit jättelätt. För då hade vi redan varit där eftersom allting är tekniskt möjligt utom människan. Och grundprincipen med Leading Healthcare bara för att ta, och det gäller som vi pratar, för vi är vad vi heter och vi är vad vi gör.
Principen är att värde för en patient, en medborgare, en brukare eller i vilken annan sektor som helst egentligen, värde skapas när vi har kombinerat resurser rätt. Alltså det gäller att få ihop värden så att man kan, så att man faktiskt kan skapa det här värdet. Och ingen kan göra det ensam, och det är ganska viktigt, och det är rätt så viktigt framförallt inom då life science-sektorn, om det nu är allting från det. För alltså, hur många brygger spriten själv idag? Så ja, en. Det var bara en som gjorde det. Alltså där i slutet på 70-talet, början på 80-talet, så hade vi ju sån här dammechange med vin i alla badrum. Det luktade för jävligt, men och det så smakade inte gott heller, men det var jättebra. I den åldern jag var då var det jättebra att mamma gjorde det. Man kunde nämligen ta fler flaskor utan att det syntes direkt på nivån. Så berätta alltid det för mina barn. Det vill jag inte att de ska veta. Idén här var att vi samlade ihop allting som krävs kring en patient. Så att idag är vi 33 eller 34 partners. Vi har allt ifrån myndigheter till patientorganisationer till. Och tanken är att bjuda en arena för dialog där man faktiskt kan, de som är i rummet ska kunna lösa ett problem. Men då måste de prata med varandra. Det var lite konstigt i början när man tyckte att myndigheterna skulle prata med läkemedelsindustriföreningar. För det tyckte alla var, nej, vänta, där går gränsen. Vi ska inte träffas. Och jag tror att anledningen till att jag fick den här titeln var en bok som vi gav ut i december. Jag har några med mig här som ni kan ta. Sen kan man beställa den på vår hemsida. Och man kan ladda ner den och man kan allting som heter Detta kommer framtidens hälsa, vård och omsorg. Detta kommer debatten att handla om. Och i den akademiska världen då så heter vår första bok Detta borde debatten handla om, och nu har vi liksom tagit ett steg framåt. Detta kommer debatten att handla om. Så långt har vi kommit på 5 år. Hur långt har ni kommit? Men där slår vi fast tre. Så den handlar om 10 tankar man måste tänka för att få det här att hända. För som sagt, som PO säger, så det finns ju mycket av den här tekniken. Många av lösningarna finns ju. Hur många har ett sånt här armband på sig? Det var inte många här. Var fan är vi någonstans? Ja, just det, du har ett där hemma. Jag kan meddela från helt säker källa att där gör det ingen nytta. Men ponera att man har behov av det, och mäta och allting sånt där. Kan vi komma till vår läkare eller till vården och ta det armbandet, plugga in och här har du mina data? Nej, kan vi inte vara. Eller vi kan det, men vi gör det inte. Vi får inte. Så det är inte fråga om kan där, det är fråga om får. Vi får inte göra det. Tre teser för den som vill snabbläsa den här boken, så har ni redan gjort det nu. Det är att, vad kan man säga liksom generellt? Jo, om vi pratar sjukvård så kan vi säga, gör så mycket som möjligt så nära patienten som möjligt. Försöker vi det? Alla håller på att bygga nya sjukhus nu i Sverige, har ni märkt det? För de gamla har tagit slut så att säga. Teknisk livslängd på de husen vi byggde liksom 30, 40, 50, 60, 70-tal är över. Och de håller på att bygga nya sjukhus. Men vi kan fortfarande plugga in armbanden i dem. Så. Gör så att patienter snabbare får hjälp av rätt resurser. Det vill säga en diagnostik och ett kommunicerande kärl som gör att man kan komma fram så fort som möjligt. Och sen det tredje då, där jobbar vi ganska mycket. Alltså så nördiga vi, så vi tycker om sånt här med styrsystem och sånt. Idag har vi mest störsystem. När man tittar på det. Och hela Saremba och uppropet, inte upproret, för det är inget uppror, det är ett upprop. Läkaruppropet och allt det här, det är ju lite grann att liksom det funkar inte riktigt. Vi mäktar inte med den här styrsignalen. Och egentligen skulle jag kunna sluta efter den här bilden. Alltså när det kommer någon jävel och inför trådlös teknologi och mitt liv har hittills hängt på att sitta på den där telefonen. För jag vilar mig på telefontråden och där pratar jag med mina kompisar. Vi har åkt väldigt långt. Och så tar de bort den och kör trådlöst. Det är lite freaky med wireless technology. Och det här säger egentligen väldigt mycket mer än så. Den säger liksom att det är lite läskigt när det är väldigt mycket som är nytt och det passar inte in i våra gamla strukturer. Och hur kan man säga att det inte passar in där? Ja, för det första så har vi ju försökt att lösa våra problem med att spara i de gamla strukturerna. Gå ut i vården och fråga de som jobbar på golvet om de har fått mer resurser de senaste 10 åren. Och ni kommer att få svaret, nej, de bara drar åt. Det tajtas till, tajtas ner, vi har ingen personal, vi har ingenting. Ändå har vi aldrig haft fler läkare, vi har aldrig haft fler sjuksköterskor, vi har aldrig satsat mer nominellt eller reellt i pengar på vård, omsorg och välfärd. Vi har aldrig gjort det. Och ändå så dignar alla under något sorts tryck.
Och då kan man ju säga att vi kanske inte riktigt ska använda de medlen nu om vi ska tänka om och göra om, utan det kanske är någonting nytt. Sen är det ju så här, och det här är ju terrorn i alltihop, att vi vill ju gärna då att någon ska komma springande med lösningen. Jag vet inte vad, föredrömde ju tjejerna om den här riddaren på den vita springaren som kom in i rummet. Alltså, ni vet, den är ju väldigt bra, Pretty Woman, den är helt orealistisk, men den är ju väldigt bra för oss som är lite romantiskt lagda. Men oftast visar det sig att det var inte lika bra när det väl kom till kritan. Och vad kan man lära sig av det här uttalandet som Nils Brunsson skrev i Riksbanksboken, årsskriften förra året? Jag prövas fort som möjligt, va? Och testa genom att utveckla och göra, snarare än att springa och jobba på en jättebra och komplicerad idé jättelänge. Utan pröva istället. Där är vi inte riktigt, va? Och en viktig lärdom då som man kan ta när man ska pröva, det är se upp för mellanrummen. Organisatoriska mellanrum pratar Mats Thurstrup om, min kollega som sitter där. Och vad är ett sånt då? Ja, det är att vi tänker oss att vi har löst allt, va? Vi har armarna om det, vi har styrsystem, vi har riktlinjer, vi har allting. Det här är klart, va? Och var har vi patienter och brukare? Ja, mellan de som har tänkt klart. Det visar sig att vi har bara tänkt väldigt lite. Vi har organiserat oss ganska glest. Så jag vet inte hur många av er som har en äldre anhörig till exempel. När man ska liksom plocka ihop alla informationsdelar i kedjan och man kommer hem från sjukhuset och så måste man... Alltså är det inte någon som sitter och ringer runt där så funkar det faktiskt inte. Och det gäller på de för allra flesta ställen. Idag, i praktiken. Inte där vi kan, men där vi är. En annan tes som vi har i det här, nu har jag valt ut 3 av de här 10 bara för att visa. Jag bara lockar er till att läsa boken. Den går ganska fort att läsa också. Förändring kan inte drivas isolerat, och när det gäller just utveckling av IT och sånt så är det väldigt, väldigt centralt att ett bra projekt på ett boende, ja, det är jättelätt att göra bra, därför då slipper man ju konfrontera alla omkringliggande system, vilket innebär att jag vet inte om någon har varit med om en pilot som har varit jättelyckad och sen blev det ingenting. Det har hänt någon gång i vård och omsorg att det har gjort. Uganda har lagt ner, där har hälsoministern förbjudit alla piloter. De får bara jobba med skarp utveckling. De ligger lite före, och det kommer vara en sån här, vilken ångest det kommer att bli för KI. Många kommer från KI. Vilken ångest det kommer att bli när det är Uganda och Indien som kör om oss. Därför att vi satt och skulle ha en riktlinje för det här, eller vi kunde ta in för nej, men så har vi aldrig gjort det, eller har vi gjort så. Och det beror ju på att vi har haft ett så himla bra system. Vi har ju varit bäst i världen, och vi är nästan bäst i världen. Och när vi inte alls är bäst i världen så kommer vi inte ha fattat det, om vi inte gör någonting. Ekonomi är mer än pengar. Ja, det här är, vi har offrat jättemycket pengar på det här så kallade ekonomiska altaret. Alltså genom att bara räkna pengar och inte förstå att ekonomi är resurshushållning. Resurshushållning handlar om kompetenser, idéer, ny teknologi, och den måste man lägga ihop. Första veckan när man kommer med något helt nytt så finns det ingen kostnadsindikator som man ska använda. Därför vi måste ta reda på hur kan vi spegla det här i pengar sen när vi vet vad vi ska göra. Vi börjar alltid med pengarna, därför så vet vi aldrig hur vi ska göra. Och där har en ekonomistyrning som är reducerad till pengar. Och här har medicinen och ekonomin gått hand i hand och bildat ett väldigt giftigt system. Man har ett stort DRG-system med massor med rutor och så sätter man en peng i varje ruta. Man tar en kvalitetsindikator och delar den med kostnaden. Och så har vi ett nytt DRG, 2.0, kallas värdebaserad vård. Pröva det. Men pröva det inte hemma. Men det prövar vi i full skala på jättemånga ställen nu. Vi har lyckats med höftleder nästan, inte riktigt, på 4 år. Mind you, 4 år. Det är det enda exemplet vi har av nästan. Och det här beror ju förstås på att det här är en komplex tjänst. Om vi tittar på det som ingår i de life science-verksamheter, det är komplexa tjänster, det är inte sådär. Och de finns i en komplex organisation. Många av er har sett den här bilden, jag har visat den i 12 år nu. Och den talar till mig mer och mer för varje dag. Det här är den svenska hälso- och sjukvårdens organisering, och som parentes förenklad skiss. Det finns fler rutor idag och lite fler instanser. För när man tittar på det här organogrammet och när man tror att det är att förväxla det med organisering, så är det väldigt enkelt. Man kan ta bort en ruta, man kan lägga till en ruta, man kan dela ruta, man kan ta bort ett helt skikt. Då har man gjort en decentralisering och gett chefen alldeles för mycket att göra. Det är liksom vad man kan göra i det här. Men då har vi glömt det här med mellanrummet, va?
Därför det finns inga relationer mellan de här. Och här, det här är för roligt. Nu är det mycket medtech-folk här. Då är det roligt. Var är medtech? Vi går och tittar. Leverantör av läkemedel, etc. Där, det är det vi jobbar med. Etc. där. Helt fristående, inga linjer och ingen relation till någonting annat. Det är alltså helt orealistiskt. Det här handlar inte om organisering. Det handlar om organiserade mellanrum. Och alla är förvånade för att vi glömde relationerna och tilliten och så blev det liksom som det blev. Men det är inte alls förvånande, det har forskningen sagt i 40 år. För om man gör lite mer realistiskt så får man titta på hur ser relationen ut? Vad behöver jag som patient eller brukare? Jag behöver ofta ganska mycket. Va? De som kostar mycket behöver många olika typer av insatser. Och ritar vi om det här så det blir mer realistiskt för att avspegla organisering. Då ser vi att relationerna finns överallt. Det finns även indirekta relationer. Och det måste vi tänka på när vi ska utveckla ICT. Hur ser de här ut? Och då gäller det att försöka öppna upp sig. Då gäller det att hitta det här kreativa modet. Att försöka vara och faktiskt pröva. Att försöka göra ungefär rätt istället för att räkna fram hur man gör exakt fel. För att utveckla detaljerad styrning på distans, det är som att försöka leda barnkalas per sms. Det är väldigt svårt att hitta exakt hur det här ska fungera och vilka indikatorer vi ska ha på förhand när vi inte vet det. Ändå är det vi försöker leta efter. Och då gör vi det inte runt processerna och inte runt. Och det vi brukar säga att spela vård är som att spela vad i en gymnastiksal. Det är bara det att du har hällt in all utrustning, alla klubbor, alla bollar, alla regelböcker samtidigt, säger man lekvård. 14 000 sidor riktlinjer finns det på Socialstyrelsens hemsida. De gäller för vården. Det är nästan klar faktiskt. Och då blir det lite så här. Då blir det till snubbeltråd. Jag brukar ta det här. Man ska spela innebandy och innefotboll. Samtidigt blir det väldigt svårt. För man får inte lobba eller skjuta över marken i innefotboll. Man ska passa längs marken. Men tänk om någon redan har satt upp innebandysargen. Och så säger man jag är fri, passa. Boom, så studsar du i väggen. Och det kan vara en budget. Och har ni hört någon i vården eller omsorgen säga någon gång, men det är inte vårt ansvar. Den typen av regelsystem som missar relationen, att jag är faktiskt beroende av dig, vi måste ha en relation. Då kan man inte säga, nej det är inte mitt ansvar. Då är det stackars patienter och brukare. Va? De kommer in i en dörr, sen skickar man ut dem genom samma dörr. De är fortfarande inte bra. Och då får de själva stå där och tänka, vilken dörr ska jag gå in i nu då? För att den som de var, nej men jag kan inte göra någonting, det är inte min specialitet, du får gå någon annanstans. Inte, jag ringer min kompis och så skickar en tid. Eller titta, jag går in här och bokar in, du går dit istället. Du har en tid om 40 minuter, varsågod. Gör vi så? Nej, inte riktigt va. Istället håller vi på med indikatorer. I SLL så gick man från förra årets 26 till årets 43, tror jag, kvalitetsindikatorer som man har satt pengar på och som vården mäts på. Hur många tror att de 46 kvalitetsindikatorerna täcker in vård i Stockholm? Lycka till, säger jag då. Men då gör vi lite så här, va? Den här, nu har vi evidens, den här är bra. Då sätter vi till den och då blir det så här, där, titta. Och så har vi någon som springer och målar så att det ser ut som vi prickar hela tiden. Men det är inte ett speciellt jättebra sätt att göra. Alltså, om du går till någon som ska styra med ekonomi till exempel så säger du nej, man kan inte styra med indikatorer, det är analysinstrument. Och då säger vi så här, vi måste människoanpassa systemen snarare än att systemanpassa människorna. Och om vi människoanpassar systemen då har vi ett exoskelett. Om vi inte gör det så har vi ett journalsystem. Och sen har jag bara några sådana här som jag antar att ni lägger ut den här va? Alltså utnyttja positiva organisationsteorier som är sätt att kallas. Nämligen när man försöker göra någonting snarare än försöker kontrollera. Alltså när man försöker göra ungefär rätt istället för exakt fel. Följ patienternas väg. Det innebär att man måste situationsanpassa. One size doesn't fit all. Det gör inte ens ett vårdprogram. Därför att patienterna är inte de medelvärdena som vårdprogrammet bygger på. Utan de är outliers. Så jämfört med ett vårdprogram är alla outliers. Grattis, det är unika. Lokala ledarskapet blir då helt plötsligt viktigt och då har vi en jätteutmaning i hela vård- och omsorgsapparaten om vi ska få till ett lokalt ledar- och medarbetarskap som fungerar. IT-verktyg, ja det hade varit, om vi hade ett lokalt ledarskap så hade man ropat efter dem, då hade man velat ha dem för det hade underlättat vardagen. Nu gör man inte det för det är någon annan som håller på med det. Det är kanske RISE eller Swedish ICT eller någon annan.
Och försök analysera på distans, men styr inte på distans. Det är också väldigt viktigt. Alltså försök se vad blir det, och då kan man ju titta. Det finns en rättmätig uppgift för alla som ger mycket pengar till någon. Det är att ta reda på, fick vi någonting för pengarna? Ja, det kommer vi aldrig att komma ifrån. Och resurserna är begränsade. Det kommer de fortsättningsvis att vara också. Och det vi säger med forskningen i ryggen är att det är mer ekonomiskt att försöka analysera och sen försöka proaktivt rätta till än att försöka styra och bestämma vad alla ska göra. Så om ni inte tror på planekonomi, det är få som gör det nu faktiskt. Men om ni gör det, då ska man fortsätta som vi gör nu. Annars så ska vi ändra oss, och då skulle vi framförallt använda mycket mer teknik. Annars blir det som att slå ner fyrkanten i det runda hålet. Tack! Tack så mycket. Nu ska vi se. Ja, min mikrofon, är den på eller? Ja. Ja. Jag ska berätta om den här strategiska innovationsagendan då, e-hälsa i hemmet. Och det passar rätt så bra med det inspel som Hans kom med här när det gäller att vi ska jobba nära patienten. Och det som har varit en röd tråd i det arbetet hela tiden, det är att jag har varit med i diskussionen, det är inte jag som har lett arbetet, P.O. Sjöberg här och ihop med några till här i rummet, Ylva och Rolf bland annat, så har som har kört det här projektet. Men det som har varit en röd tråd hela tiden är att alla diskussioner har liksom kommit tillbaka till individen. Är det här någonting som är bra för individen? Och vi kallar då individen för individ och inte för patient eller brukare. För precis som P.O. sa så har vi alla nästan varit patient någon gång. Så ibland så är det mer permanent, ibland är det mer tillfälligt. Så det har varit en röd tråd i det här agendarbetet. Ska bara se om man kan köra PC och prata samtidigt. Det är väl... se här... där. Så det som jag tänkte göra nu är att bläddra fram till rätt bild först. Så. Är att lite grann berätta om bakgrunden till det här och resultatet av det arbetet som bedrevs under förra året. Och jag vet inte, är det någon som har sett den här redan eller kanske laddat ner den? Om inte så finns det ett antal X här, men sen finns det också en liten länk på slutet där man kan ladda ner den här i digitalt format då. Och vad är då en innovationsagenda? Och det var flera som var inne på det här att alltså, Sverige då har ju egentligen alla förutsättningar att lyckas på det här nya spännande området. För det är egentligen väldigt mycket av e-hälsa, det bygger ju på välkända byggblock i form av telekom, IT, infrastruktur och digitala tjänster. Och som ni vet så är ju Sverige i allmänhet och även Stockholm ett av de mest innovativa områdena just nu. Det är också det som har, jag tror, tredje största antalet stora startups inom det digitala området. Företag som Klarna, Spotify och så vidare. Och enkelt uttryck kan vi säga så här, hur ska Sverige kunna ta en världsledande position på det här området e-hälsa? Utgående från existerande styrkefaktorer, men sen också att vi måste, som P var inne på, vi är bra på vissa saker, vi måste också lägga till vissa saker. Så då är det egentligen syftet är då att vi ska alltså verka då för tillväxt i Sverige och att vi ska bli konkurrenskraftiga, men även då möta olika typer av globala samhällsutmaningar. Det här är egentligen, tror jag, Vinnovas definition av en strategisk innovationsagenda. Och den samhällsutmaning som ni annars känner till som det här vilar på, delvis den vi vill adressera, det är att vi har en åldrande befolkning, det tror jag alla känner till. Och vad vi försöker göra här är att vända den här utvecklingen och den här utmaningen till en möjlighet. Hur kan vi skapa en möjlighet? Och dels kan vi förbättra livskvaliteten för en åldrande befolkning och även en befolkning i stort, och samtidigt skapa tillväxt. Och Sverige har ju då faktiskt en relativt gynnsam situation när det gäller utveckling på den här sidan jämfört med många andra länder, till exempel Japan och Tyskland, som är de länder som har den sämsta eller mest utmanande ålderstrappan. Bland dem, Kina är faktiskt på gång också. Så att om vi då skulle fortsätta på inslaget spår här, så skulle då kostnaderna öka ganska dramatiskt de närmaste åren, både för dels för sjukvård men framförallt för omsorg.
Och då, vad är lösningen på det här problemet? Den traditionella lösningen är att vi måste ha mer personal och mera byggnader. Vi tror ju mer på teknik och innovation. Och som en del av lösningen naturligtvis. Och om man funderar lite grann på vad egentligen det handlar om, så är det delvis också att vi vill flytta över en del av värdeskapande till alltså vi vill hitta nya värdeskapare inom vård och omsorg. Den här utvecklingen har redan skett i många andra branscher. Ni har sett den här bilden, säkert många av det är ju påvens invigning 2005 kontra 2013. Då kan man tycka att de där uppe är ju artiga och är väldigt koncentrerade och fokuserar sig på själva huvuduppgiften att välkomna den nya påven så att säga. Där nere 2013 så är de ju inte koncentrerade, de gör någonting annat. Men egentligen så är de ju faktiskt en del av påvens PR-apparat och Facebooks innehållsproduktionsavdelning. Så de jobbar med så kallad co-production och skapar värde. Lite grann det här principiellt är ju det vi måste få till. Och det är bland annat en forskare i England som heter Paul Corrigan som tror mycket på den här idén. De som kan och de som vill ska man tillägga, för alla kommer inte kunna hjälpa till. Var finns de här då? Och det här är ju då ett projekt som vi är inblandade i Norrköping. Det finns en testmiljö med 580-plussare. Här har vi tre stycken av dem, våra digitala iPad-tanter som vi kallar dem. Intressant nog så är det nästan bara kvinnor som vågar med i det här projektet. Av 50 deltagare som vi har fått igång av 500 så tror jag 80% är kvinnor. För männen vågar inte. Men det är en annan föreläsning kanske. Det intressanta med att vi ser att de, direkt när de börjar få tillgång till de här digitala verktygen så förbättras deras hälsa. Har vi observerat. De mår bättre, blir mindre deprimerade. Det här är någonting som vi gärna skulle vilja studera mer vetenskapligt. Men det kom en stor undersökning från Exeter University där man har studerat effekten, hälsoeffekten på äldre när det gäller socialt medieanvändning. Alltså bräckliga eller frail elderly mellan 60 och 95. Och man kunde se direkt att de mådde mycket bättre. Vad händer om de här mår bättre? Kommer de belasta vården mer eller mindre då? Mindre, det vet man. De ringer inte, de är inte lika oroliga, de blir friskare. Så det som P.O. var inne på också, det här att vi vill ju gärna hålla dem friska då. Vi vill ju att de ska hamna i vård och omsorg så sent som möjligt. Och när de väl gör det så ska de kunna befinna sig i den miljön där de trivs bäst. Och undersökningar visar att 90-95% av de äldre vill helst ha både vård och omsorg i hemmet, om det är så möjligt. De som behöver sjukhusvård ska naturligtvis få det i framtiden också. Så själva visionen här, det är att individen ska känna sig trygg och man ska ha det stöd i vardagen som gör att man kan upprätthålla en god livskvalitet och ett aktivt liv så långt det är möjligt. Det är liksom hela tiden där vi kommer tillbaka till agendan då. Det här kommer leda till fördelar både för samhälle och individ, tror vi då. Okej, så vi har lite förutsättningar för det. Och sen har vi ju då det som är intressant, det är inte så bara att vi är bäst i världen många gånger på teknik och IT och vi har kanske världens bästa forskningsinstitut och sådana saker förstås. Men vi är också väldigt bra på verksamheten i sig, vård och omsorg. Jag såg en intressant artikel om det är alltså japanska vårdstudenter som ur egen ficka betalar 30, 40, 50 000 kronor för att komma hit i Sverige och studera svensk äldreomsorg. Jag visste att det fanns japanska delegationer, men att de själva, att de tycker att vi är så duktiga på att organisera och vi har en bra äldreomsorg. Sen, vi har också kvalitetsregister till exempel i Sverige som är en bidragande orsak till att vi har till exempel kanske världens bästa hjärtsjukvård. Hade England samma kvalitet på hjärtsjukvården som vi har i Sverige så skulle de spara 10 000 liv per år till börja med då, och sen massor med annat lidande. Och det gör att kombinera med det här med ICT, då har vi ju liksom receptet kanske, eller ingrediensen i alla fall. Det som P.O. också var inne på och det som har genomsyrat själva agendarbetet, det är vad man brukar kalla ett gränsöverskridande samverkan. Så det har samlat väldigt många olika typer av aktörer. Forskningsinstitut, myndigheter, privata utförare, offentliga utförare, små och stora företag. Och det är liksom ett fortsatt när man tittar framåt och hur ska vi lyckas med det här, vår ambition att bli världsledande.
Och då tror inte vi att det finns något annat sätt än att vi måste samarbeta mer och vi måste samverka mer. Så vi skulle kunna se det här som ett nytt Apollo-projekt. Fast en svensk variant av det. När det gäller själva de förslag på konkreta åtgärder, för jag håller med Hans, det gäller att komma igång och göra saker, så finns det en lång lista på, vad är det, PO21 eller något sånt där. Det finns många olika punkter och det finns många områden. Men om du skulle, som har varit med i hjärtat så att säga, eller kärnan i projektet, skulle välja ut 3 stycken av alla de här fantastiska idéerna och förslagen. Ska vi ta en direkt med, om infrastruktur? Ska vi prata om det lite? Ja, det tar vi. Och bara så att vi är överens om vad vi menar med infrastruktur. Då pratar vi inte om den fysiska rälsen att köra bredband och sak. Utan det är en slags information. Bill Clinton pratade om the information superhighway någon gång i slutet av mitten av 90-talet. Alltså en slags där man går upp i den här som man kallar OSI-stacken, där man börjar prata om informationsutbyte, alltså att det sker på ett standardiserat sätt. Rälsen har vi ju, men kanske inte alla regler, alla system, alla plattformar. Eller vad säger du, P.O.? Ja, men absolut. Får jag välja något område? Ja, fritt. Ja, då skulle jag välja. Du är min chef, så du får välja vilket du vill. Ja. Skulle jag välja något speciellt område här, då tror jag faktiskt att då skapa incentiv för införande av nya processer och tjänster i vården. Det andra, det är kompetenslyft inom kommunerna. Just. Var det svar på frågan? Var det 2 eller var det 3? Det var 2, 3. Ja, det var 2. En till. Ja, du hade infrastruktur redan. Ja, infrastrukturen, bra. Nej, men en av de saker som vi har pratat väldigt mycket och också vi inblandade i ett projekt här ihop med Lars här och Karin här som heter Stockholm Digital Care. Väldigt spännande projekt som måste spana efter sen. Det handlar om vi säger att våra SME:er ska kunna lyckas i Sverige, då måste vi basera vår infrastruktur på internationella standards. Så att om vi har någon som utvecklar en lösning när det gäller en nattillsynskamera i Stockholm, då ska den funka rakt av i Düsseldorf. Alltså de kan bara, alltså en plug-and-play-situation nästan. Så det här med internationella standards är inte viktigt bara för vården, utan också för till exempel för tillväxt och företag. Det är något som vi har pratat mycket också om i det här projektet. All right, så det här är ju alltså inte, även fast vi kan vi avslöja, gillar teknik, alltså, eller hur? Så gör vi ju det här för en orsak som är bara, det är kul med häftig teknik och så vidare, men det är ju egentligen där att vi vill kunna skapa förutsättningar för att alltså välfärdsapparaten ska kunna leverera friskhet i framtiden. Som ni vet så är vården av naturliga skäl världen över i princip inriktad på att hitta diagnoser. Man får betalt för att hitta diagnoser. Det som blåser ju förändringsvindar då när man ska jobba med så kallad resultatbaserad ersättning och sådana saker. Och då måste vi, ju mer friska, ni vet till exempel, jag har sett de här exemplen på, från England där man har tittat på prevalensen på diabetes typ 2 till exempel, att man med rätt livsstil kan minska den med 92%. En stor klinisk studie med ett par tusen kvinnor tror jag i Storbritannien. 92% kan vi ta bort av 8,5% och är då diabeteskostnader i Sverige och sånt där, och sen är 75% typ 2, så 75% av 8,5% gånger 0,9 PO. Det blir cirka 56% alltså kan vi. Så där, det är ju en trend i branschen är ju att man börjar intressera sig för prevention, prediktion då. Och där kommer ju big data in som är så. Samhället blir nöjdare och näringslivet ny marknad och så vidare. Och det vi gör då bland annat är ju att jag är här också som representant för nätverket Hälsans nya verktyg. Och det är ju då har vi konverterat ett gammalt vindväxtinitiativ som har funnits i 10 år som har jobbat med e-hälsa med inriktning på tillväxt, tillväxt hos SME:er. Och sen håller vi på att formera om det till ett nätverk som ska verka för att med hjälp av IT så ska vi se till att man får ett så aktivt och hälsosamt åldrande som möjligt.
Och då består det av, kommer det bestå av, vi kommer bjuda in många, alla förstås som har varit med i agendaarbetet och andra att vara med i det. Så det blir en slags eldsjälsnätverk som ska se till att vi får förändring, att vi jobbar för de här frågorna i alla dimensioner då. Och det kör vi som ett projekt inom ramen för Swedish ICT då. Så det är en av de grejerna som jag jobbar. Sen bara avslutningsvis då för att göra lite reklam för vad gör ett forskningsinstitut egentligen? Eller varför finns man? Och då är ju de här, det som har varit inne på, bara för att testa att det här var det rätt projekt att köra. Så är det ju då de här tre syftena då, att vi ska hjälpa svensk näringsliv, framförallt svensk näringsliv, att bli mer konkurrenskraftiga. Offentlig förvaltning ska bli mer effektiv, då inte produktiv. Och generera någon form av ökad livskvalitet för medborgarna. Så det stämmer rätt bra in med det här projektet. Avslutningsvis får jag säga 2 minuter till mig själv här. Det här är en bild som vi använt inom hälsans nya verktyg för att liksom uttrycka en vision om ett framtida läge. Ni kanske noterade att, och det sa inte jag, PO, att hemmet, det sa inte jag va? Hemmet är en metafor för världen eller vardagen. Alltså allt som är utanför institutionens väggar, så att säga. Där människor befinner sig i vardagen. Det har varit fokus för agendan. Det är också fokus för nätverket. Vi kommer också få se en bild senare som lite förstärker det, den som du har, Sara, som pekar åt samma håll. Men den här använde jag, körde jag i Bryssel när jag var där och pratade om business model innovation. Så tänker jag att det här är en man. Ja, det ser vi nästan. Man kan inte vara säker nu för tiden. Han, får vi säga då, 80 år, cool patient, typ 2 diabetes. Han bor på en båt. Det är hans hem. Och han har precis träffat sin läkare. På fördäck alltså. Då sitter han och tittar i sin platta. Han har haft skickat in sina prover via, det kan vara till exempel spirometer som är uppkopplad, så han andas, skickat in det, diskuterat det med sin läkare. Nu har han precis avslutat den här sessionen. Och så, just nu så leder han då en utbildningsgrupp. Så han hjälper 10 andra KOL-patienter att hantera sin sjukdom via sin platta. De kör Google Hangout. Och sen är det Cliffhanger som jag körde i Bryssel då, and he's getting paid for it. Och det var lite oroligt om det skulle landa bra där nere, men det gjorde det. För det handlar alltså om nya affärsmodeller. Och varför, om en 80-årig man, hur gammal är Stephen Hawking? Ja, 70 kanske, 60-70. Kan tyckas vara lite skröplig utanpå, men inuti så är det inget fel på hans hjärna, va? Att kunna bidra i samhället trots oavsett ålder, att känna sig behövd, det är liksom en nästintill en mänsklig rättighet. Så den här bilden använder vi då för att sen vi som är lite tekniskt sinnade, PO sitter och funderar på bredbandstäckning och hur ska vi kunna skicka ut någon om man hamnar i plurret och sådana saker. Men som vision så ligger det inte så långt borta. Vi alla känner till kry.se som har öppnat Sveriges första digitala eldigitala vårdcentral då. Sådana saker ska vi jobba med, ladda ner, och nu är det dags för nästa talare som jag glömt bort vem det är, men det är nog Sara. Tack ska ni ha. Kan du hjälpa mig att sätta fast den här bara? Kan man klämma fast den här nacken? Det var väldigt svårt att få på. Ja, jag kan hålla den i handen då. Jag håller den i handen då. Ja. Då får du hjälpa mig med det. Hörs jag? Ja, det gjorde jag. Börja prata lite så. Ja. Ha. Sara Bogren heter jag. Jag kan presentera mig medans Dag tar upp min presentation här. Och jag är ansvarig för life science på Acreo. Jag har en bakgrund inom farmakologi och jobbar nu föra över den teknologin som Acreo har jobbat med industriellt sett länge till life science. Och hur jobbar vi då inom? Ja, Acreo känner ni kanske till. Vi är ett hårdvaruinstitut inom Swedish ICT och vi utvecklar framförallt sensorer och sensorsystem
Och inom life science så jobbar vi på det här sättet. Vi jobbar med produktion och inkubation av nya idéer. Vi försöker ta fram plattformskoncept med lösningar. I det här fallet så är det en tryckt biosensor som kan mäta blodglukos. Där vi då tar fram prototyper för det här. Men applikationerna kan då vara väldigt olika. I det här fallet mäter den ju blodglukos, men det är en plattform som då kan utvecklas för olika teknologier. Så den finns även för att mäta UV eller man kan mäta något annat. Och vår avdelning i Norrköping är väldigt duktiga på tryckt elektronik, så det är de som har tagit fram den här. Så det är ett exempel. Så det är lite så som vi försöker tänka, att vi utvecklar lösningar som sen kan användas ganska brett. Men idag så tänkte jag prata lite om ett specifikt exempel där vi har tagit en teknik som vi använt industriellt väldigt länge på Acreo i Göteborg där jag är stationerad. Och det är att vi är väldigt duktiga på att på rörelsemätning och att använda gyron och accelerometrar. Och de har använts traditionellt sett inom industrin, till exempel för att när man ska borra borrhållsprofiler för att se när man ska prospektera. Så ibland så kan fungera inte GPS, och då kan man använda de här väldigt högprecisionsgyrorna och accelerometerna för att navigera. Och man kan även använda dem för att mäta rörelse på olika sätt. Och då blir vi kontaktade av forskare på Sahlgrenska som ville detektera rörelse för epilepsi för att mäta epileptiska anfall. Och då hade vi ett litet projekt med dem. Sen visade det sig vara ganska svårt med just epilepsi, så då valde vi att titta på Parkinson istället, där det är mer standardiserade rörelsemönster. Och för Parkinsons sjukdom, där är det många patienter som är väldigt engagerade i sin sjukdom och vill gärna mäta och kvantifiera sig själva. Och ett exempel på det är en läkare som heter Sara Riggare, som även har Parkinson själv. Och hon är väldigt stark i den här quantified self-rörelsen och gillar det här att man ska mäta så nära patienten som möjligt, som Johans pratade om. Och hon brukar ofta visa den här bilden. Och här finns det en blå prick för varje timme på ett år. Och sen har vi en enda liten röd prick, och det är den timmen om året där hon träffar sin läkare, eller där en typisk Parkinson-patient träffar sin läkare. Och då ska man liksom komma ihåg och berätta, hur har du nu gått under året och hur har du mått och vad har hänt annars? Och det kan ju vara ganska svårt. Så det vi har försökt titta på är, hur kan vi förbättra det här och hur kan patienten då få, som Hans också pratade om, rätt vård vid rätt tillfälle? Kan man då mäta i hemmet oftare för att då hjälpa dem med det här? Och just nu så har vi då två projekt gående som jag tänkte prata lite om. Och det första är ett projekt som heter Music, där vi samarbetar med Högskolan i Dalarna, med Akademiska sjukhuset i Uppsala, med Uppsala universitet, tillsammans med Senvigo, som jag har två representanter för här idag, och även Sensidos, som utvecklar automatiska doseringsinstrument för Parkinson-patienter. Och i det här projektet så tittar vi på om man kan mäta rörelse på tre olika sätt på patienterna, och sen samtidigt korrelera det till plasmakoncentration av läkemedel för att se hur effektiv behandlingen är. För skulle man kunna mäta hemma oftare så kan man ställa in medicineringen bättre. Man kan få mindre biverkningar, upptäcka skov tidigare i sjukdomen. Så det är lite det målet vi har med projektet. Och vi hade genrep igår för den kliniska studien som vi ska dra igång. Och så vitt vi vet så är det en ganska unik studie att man faktiskt korrelerar läkemedelseffekt med rörelsemätningar på det sättet. Så det är spännande att det ska dra igång. Utöver det här så har vi även ett projekt som heter Wearable Sensors. Och syftet med det här projektet är att utveckla textilier på recept, kan man säga. Och medverkan i det här projektet är då bland annat Erik, som ska prata mer om konsortiet och konstellationen lite senare. Jag tänkte mer gå in på varför vi gör det här och vad Creos del i det. Och det är återigen rörelsesensorerna som är i fokus. Men vi kommer även försöka mäta andra parametrar på de här patienterna och integrera i det här plagget då. För bland annat så är det Sverige och Textilhögskolan i Borås med. Och syftet med det här är då att mäta dels för epilepsi. För att för en patient med epilepsi så är det så att man förlitar sig väldigt mycket, läkaren förlitar sig väldigt mycket på självrapportering, hur många epileptiska anfall man har haft. Och ganska många former av epilepsi då är de anfallen korrelerade till ett visst mått av minnesförlust. Och då är det ju lite svårt att rapportera hur många anfall man har haft. Så kunde man haft ett objektivt mätsätt så hade det underlättat. Och som det ser ut nu så de patienterna vi har testat på, som är väl snart ett 50-tal, då har de haft var sensor på sig hela tiden under en vecka. Och sen har man loggat då
hur många anfall man haft och försökt ställa in medicinering med hjälp av det här. Och för Parkinsons sjukdom så ser scenariot ganska likt ut som det föregående projektet, men i det föregående projektet där gör man en specifik teströrelse vid ett specifikt tillfälle för att mäta hur man fungerar. Här tänker vi mer försöka mäta kontinuerligt så att man har sensorerna på sig, plagget hela tiden för att få någon mer långtids överblick av fysisk aktivitet och hur de rör sig. Och det vet man är viktigt för väldigt många sjukdomstillstånd. Och för stroke så handlar det mycket om stroke-rehabilitering i det här fallet. De vill mäta liksom hur bra fungerar träningen, hur mycket rör man sig. Finns det liksom sätt där man till exempel har en halvsidig delvis förlamning, då tenderar man att kompensera för mycket med den andra friska armen då. Så man kan titta på liksom sådana här skevhetseffekter och att man ska påminna på något sätt att man rör nu den andra armen också. Så där blir det mer en rehabiliterings- och träningsverktyg. Och till den här rehabiliteringen så har vi också gjort en satsning nu på Swedish ICT där vi tittar på rehabilitering i stort. Där är alla instituten inom Swedish ICT representerade för att vi har alla jobbat med rehabilitering. Och vi kommer hålla seminarier här under våren. Dels ett med mer vårdfokus och ett mer med företagsfokus. Så är det någon av er som är intresserade av att eventuellt delta i ett sånt rehabiliteringsseminarium så är ni välkomna att kontakta mig så kan ni få mer information om det då. För där vi vill se vad liksom instituten kan hjälpa till med för att få framtidens rehabiliteringsvård och involvera mer IKT och ätningar hemma då. Så det var ungefär vad jag hade att komma med idag. Så kommer Erik då berätta mer om det här projektet som vi har gemensamt. Ja, jag kommer från Sverige IVF och heter Erik Nilsson. Och till skillnad mot många andra av er som jobbar med IT och elektronik så jobbar jag med hårdvara och materialutveckling. Närmare bestämt materialutveckling av textila fibrer. Det har varit ett område som jag har doktorerat inom och blir klar i december i år. Och mitt fokus har varit att utveckla vad man kan kalla elektroaktiva fibrer som kan användas i elektroaktiva textiler. Och kortfattat så är det helt enkelt att man tillsätter, jag har jobbat med att göra plast ledande genom att tillsätta kolpartiklar. Kommer inte gå in så mycket på det utan prata om hur vi kan använda fibrerna. Bakgrunden till hela detta är ett forskningsprojekt som vi hade på Svea ihop med Chalmers och Högskolan och Borås. Där vi har utvecklat fibrerna sedan 2008. Och vad jag presenterar nu är liksom resultatet av det. Och sen har detta blivit ett fortsatt projekt ihop med Acreo då, där vi tillämpar fibrerna i smarta textiler. Smarta textiler har varit ett forskningsområde som har bubblat i 20 år i textilvärlden. Och det har mycket handlat om att man tar lite elektronik, syr på det på en jacka och integrerar lite sladdar och så var det en smart textil då. Och det fungerar väl då, men det är ju ganska klumpigt och det är ganska otympligt och det säger sig nästan själv att elektronik inte funkar på detta sättet. Så varför ska det konkurrera med den här vristbanden som jag ser att många har på sig och klockorna blir smartare och smartare och mäter saker på oss. Telefonerna hjälper oss också, men vi har valt hela tiden sedan vi började jobba att jobba på en ännu mer integrerad nivå. Vi sa ju att vi ville jobba patientnära här och vi har ju valt att gå på fibernivå, alltså det vi har i våra kläder. Så istället för att limma på saker på så mäter fibern det vi vill veta. Och då kommer jag tycka då, ska vi spendera tid på att sy på saker eller ska vi satsa tid på att försöka utveckla den sanna integrationen? Och då menar vi att vi jobbar med banala byggstenen i en textil, fibern. Då är vi närmast kärnan liksom på att bygga en riktig e-textil. Så vi har utvecklat elektriskt ledande fibrer då, som kan fånga upp signaler, mäta töjningar, sträckningar. Vi har utvecklat och patenterat faktiskt en piezoelektrisk fiber som kan fånga upp rörelse, den kan fånga upp förändringar i temperaturer, den kan
Den kan mäta ja, i princip all form av deformation i textilen. Till exempel hjärtslagen kommer fortplanta sig rent mekaniskt till en sträckning i textilen som vi då kan mäta och fånga upp. Fibern ska jag inte gå in på i detalj, men det består av PVDF som är en elektroaktiv polymer. Och en kärna som fungerar som en ledare i en kabel fast den består av plast. Och den här fibern är ju en vanlig textilfiber som är 60 mm tjock då, som man kan väva och sticka och integrera kläder. Tillsammans med en elektriskt ledande garn ihop med de här fibrerna så har vi tillverkat en rad demonstratorer. Här ser vi ett textilt band som vi har utvecklat. Då. Det här bandet har vi senare för att göra en demonstration spänt runt bröstkorgen som ett ja, pulsband eller simulerar insikt i kläder. Och visar att det fungerar för att fånga upp hjärtslagen på en människa. Och i mitten där så ser ni att man andas när man sitter ner. Då ligger pulslagen överlagrade i andningsfrekvensen. Sen längst till vänster så ser man då kommer det verkliga problemet. När det börjar röra dig så fångar vi även upp rörelsen som uppstår. Och det behöver man inte vara ingenjör för att förstå att det här måste behandlas då. Så här är tanken med det här projektet Wearable Sensors, att vi ska samarbeta med Acreo. Vi tar fram hårdvara som fångar upp signaler i kläderna och Acreo tar hand om signalbehandling, analyserar datan och skickar ut den till en platta eller något liknande. Här ser ni några exempel då, för att knyta an till det här projektet. Nu får Sara rätta mig, men till exempel en Parkinson-patient eller en stroke-drabbad patient som man vill mäta då, rörelseförmågan. Då kan man göra en kalibrering till exempel av den rörelsen och se ja, så här mycket rörde jag mig idag. Och så mäter man några veckor. Ja, då kanske man blir lite bättre och då får man ett annat utslag med hjälp av fibrerna då på den rörelsen. Ja, exempel då, om man rör fingret så får man en viss signalmönster. Slår man med tummen i bordet får du ett annat mönster. Öppnar du och stänger handen så får du ett annat mönster. Så det här är den här typen liksom av signaler som vi skickar ut då från fibrerna. Och så lite kort om själva projektet då, Wearable Sensors. Jag har tidigare kört det här projektet, mitt doktorandprojekt. Då var det en sann materialutveckling. Vi var ett gäng, några som simulerade Borås. Chalmers gjorde grundläggande materialforskning. Vi gjorde lite mer tillämpat. Där var fokus liksom få ihop fibrerna, få ihop materialet som kan fånga upp signaler. Nu kommer det tas vidare till nästa steg kan man säga. Nu samarbetar vi då med SU som sitter på det medicinska kunnande. Parkinson, stroke och epilepsi. Acreo som jobbar med sensorsystemet som helhet. Sköter integrationen och utvecklar elektroniken. Svirea, vi tar fram de elektroaktiva fibrerna. Vi bistår även nu vet jag, med pulselektroder i rätt sorts material med rätt egenskaper för att fungera i textila miljöer och fungera i anslutning till elektroniken. Och högskolan i Borås gör det som inte vi kan. Vi tar fram fiber, men högskolan i Borås de väver in den och de stickar den och de jobbar med inkjet printing utav textila sensorer också. Och där har vi ju även jobbat med dem innan. Så jag har en doktorand, kollega som är så nu färdig, Anja. Hon är i Borås. Hon kan det jag har utvecklat tillsammans med henne. Och då knyter ihop det via Acreo och Sahlgrenska. Så ja, det är väldigt spännande och utmanande projekt. För nu innan har vi suttit ett gäng, om man kallar det, materialnördar där nere och kuckelurat. Liksom. Och vi pratar samma språk. Men då kommer man helt plötsligt till SU och då säger de att vi vill bara mäta. Jaha, men ja, materialutveckling tar tid, säger vi. Ja, men vi behöver ju ha det nu, säger de. Så det är ett väldigt spännande möte. Vi frågar Acreo till exempel, vad behöver ni för ledningsförmåga i det vi tar fram? Ja, vi vet inte, vi behöver bara så det fungerar, säger de. Så det är väldigt roligt att få det mötet då i det här projektet. Ja. Jag är klar. Ja. Mycket intressant.
Just om man pratar om material här, så 3D-printing är ju något som är ett hett ämne och som alla verkar prata om. Hur, finns det några kopplingar till det ni gör, eller går att kombinera? Eller? Alltså inkjetprinting. Ja, just det. Mm. Det är ju en form av 3D-printing. Väldigt, väldigt tunna skikt i och för sig. Mm. Men i princip så är det samma som du sa som du gör när du 3D-printar. Ja. Ja, hörde ni vad jag sa? Inkjetprinting till exempel är ju en 3D-teknik som används. Vi jobbar inte specifikt med 3D-printing, men en beläggning å andra sidan är ju en tredimensionell teknik också, så det är en definitionsfråga på 3D-teknik. Får man ställa en fråga till? Hur tight måste kläderna sitta för att kunna då känna puls och sånt, andning? För att mäta puls och andning så måste vi sitta ganska tight. Vi har inte gjort jättemånga studier på det ordentligt, för vi har bara haft tillgång till fibrerna i säg ett år. Och där har vi faktiskt inte jobbat direkt med dem. Men de behöver sitta ganska tajt. Men för rörelse så ser vi att de inte behöver sitta lika tajt in på kroppen. Så jag tror att pulsmätning med dem, så finns det nog bättre sätt mäta EKG. Men rörelse tror jag faktiskt att de har någonting att hämta på. Där det inte behöver vara lika tajt. Ska du köra på eller? Nej, kör du. Jag tänkte om vi skulle börja med kanske och att vi öppnar upp för frågor och sen så tar vi lite reflektioner här från panelen. Men det är viktigt om det är någon som har några frågor eller idéer eller funderingar. Tycker ni att det område... Vill du? Ja, men att de tänker kan jag... Ja, titta, nu kommer det här. Jag kan bara säga igen att när jag tyckte när du visar konsortiet här, så visar du precis på de här organisatoriska mellanrummen. Alltså hur vi sitter i våra egna burar och så pratar vi, och då kan man förstå språk och allting sånt där. Och det, jag tror att du visar precis på det här behovet att om det ska bli någonting på riktigt, då måste vi liksom bygga över de här gapen språkligt, avståndsmässigt och allting. Och det kan man ju göra med teknik till exempel. Ylva Hambreus Björling. Jag blev rätt provocerad av dig, Hans. Jag har ändå hållit på det här området rätt länge, så jag tänkte jag skulle åtminstone lägga det på bordet. Vi har ju genom över tid alltid fått otroligt mycket kritik från de som är ute i verksamheterna. Och vi hade ett seminarium tidigare i veckan där det kom ju upp igen. Och det låter väldigt fint allt det här vi planerar, för jag tillhör ju liksom den krets som du är också, att man sitter lite utanför och tittar på det här och gör. Men så kommer de in till den här vardagen, och där måste man ju, vården har så många röster. Och vi pratar om ledarskapet, ja, det behöver nog jobbas med det rätt mycket, men det är ju så komplexa miljöer, så när man börjar röra i ett hörn så påverkar det så många, och det är på något vis väldigt ofta är många inblandade i framtagning av bra lösningar. Och samtidigt så har ju oändligt många fler där ute som förbehåller sig rätten att fullständigt såga lösningarna med anklarna och tycker att det här har inte vi fått vara med och påverka. Och det har man ju. Men man är ju inte överens, va? För man har olika drivkrafter. Så att jag är lite bekymrad. Jag är egentligen rätt desillusionerad över att Sverige ska kunna åstadkomma någonting. Ljuset i tunneln heter just nu Daniel Forslund, som har kommit i politiker i Stockholms läns landsting med ansvar för innovation. Och han har ju bakgrund både från Socialstyrelsen och Vinnova i sammanhanget, så att förhoppningsvis räcker hans positiva kraft till det här. Och det han sa som för mig var lite nytt, det är att, för du pratade om sjukhus, Nya Karolinska har inga entréer för vanligt folk. Nya Karolinska har helikopterplatta och ambulansintag. Och utan den typen av sjukvård som ska bedrivas där är en helt annan än den jag sett hittills. Och sen så tar man då och sakta distribuerar ut resten av då den här lite mer öppna vården. Och då kommer ju verkligen kraven på kommunerna. Så jag har egentligen ingen fråga, men jag kände mig lite provocerad av det. Att du var väldigt positiv och bra på det viset, men samtidigt så kände jag att du pratade mellan dem. Jag tycker du var lite luftlandsatt. Nu var jag lite hård, jag vet. Jag försöker bara uppfatta provokationen. Men om jag förstår det rätt, så förstår jag det så här, att du tänker att den komplexa organisationen där alla pratar i mun på varandra och är egentligen gymnastikgolvet själva,
Alltså det finns ingen ordning. Men att då tro att det lokala ledarskapet ska kunna lösa det är överdrivet optimistiskt. Nej, alltså vi är för många som sitter och pratar på den här nivån som vi är här och nu. Ja. Och sen så kommer den krassa verkligheten där ute. Jag vet inte om det finns ett förbättringsutrymme. Och... Ja, men precis, men då tror jag uppfattade rätt. Och det är jättebra om jag provocerar, för att då blir det mycket bättre diskussioner. Jag är akademiker, så jag får ju lov att provocera och liksom ta. Men jag tror att det som är det lokala, och när jag pratar om lokalt ledarskap, så pratar jag inte om de här som ska ha sitt eget journalsystem. För det är inget ledarskap. Alltså ledarskap är ju när du får ihop din egen verksamhet med de andra och kan skicka vidare, förstå vad du får och få vad du tar. Det är lokalt ledarskap. Det har vi extrem brist på. Vi har väldigt gott om, för det, jag tror att det du rör egentligen är, alltså det är egentligen kunskapsteorier du går in på. Därför att kunskapsteoretiskt så är det ju så att om man har någonting som man kan göra en RCT-studie på, om man kan frysa en intervention, isolera alla omvärldsfaktorer och sen ta reda på exakt vad den är, då har man använt exakt fel instrument för att förstå sig på organisering. Randomiserade kontrollerade studier. Alltså när du har gjort om vetenskap till att vara en statistisk metod. Och om du har det, då måste man alltid komma på allting själv. Och det tycker jag vi kan se i vården, att den är så van vid det. Så att alla ska komma på sitt eget journalsystem. Alla ska komma på sin egen lösning. Alla ska ha sitt... Alltså vi har ju i alla fall 23 olika instanser i Sverige som bestämmer vilka läkemedel vi ska använda. Det vill säga att egentligen tror man inte på den evidensbaserade vetenskapen, utan alla ska göra om evidensen själva hela tiden. Va? Så att det blir väldigt konstigt med den, att egentligen blir man så där otroligt individualistisk att man nästan blir en postmodern nystrukturalist eller någonting sånt, för att alla ska komma på sitt eget. Va? Så att det där är väldigt, väldigt djupgående diskussion, men jag tror faktiskt att den måste tas. Därför att vi har fel världsbild. Och då blir det här som du säger, att man kan tänka och man kan göra det, händer aldrig någonting. Bra, vi kör vidare nu med nästa fråga så vi hinner med. Tack för det, intressant diskussion. Ja. Aha, Birgitta Hulter heter jag. Jag är verksam direkt mot patienter, har varit på olika sätt. Och det jag tänker på, Hans, du var inne på en rätt mänsklig sida. Nämligen hur du hade... försett dig med alkohol i unga år. Och det är en liten men dock illustration av hur människan fungerar. Alltså den gör inte riktigt som man vet att man ska eller inte får eller något sånt där. Och det är väl en faktor som är viktig att ta med. Jag skulle önska att man var, alltså parallellt med det här tekniska som naturligtvis har en potential på olika sätt, men att man är alltså väldigt aktiv och öppen för mera kunskap om människan. Och där finns det ju väldigt mycket att gå på. Så jag skulle önska där, alltså skulle det behöva kommuniceras mellan bland annat det som är ett av mänsklighetens stora svagheter, det är att vi har så svårt att kommunicera. Och all vård bygger på kommunikation. Någonting som vi faktiskt inte klarar av väldigt mycket. Vi förstår inte varann och vi kan inte göra oss tydliga för varann. Det pågår varje dag på våra sjukhus, på våra vårdcentraler. Man kan inte göra sig förstådd. Den frustrationen är ju jätteviktig att ta på allvar, oavsett tekniska lösningar så att säga. Så att det är väl vad jag skulle vilja skicka med. Mm. Tack så mycket för det. Då hade vi en fråga här och där bak sen. Robin Hefner, Headlong. Det har varit jättespännande. Det jag dock inte riktigt förstår är vad jag gör här. Vad är den strategiska innovationsagendan e-hälsa i hemmet? Är det en sån här Vinnova-agenda eller är det... Jag kan ta det. Ursprunget bakom det är en Vinnova-agenda, Formas och Energimyndigheten, som då tillsammans då utmanade Sverige i att man kunde skriva agender för olika områden. Och vi tog oss an området då, e-hälsa i hemmet. Och finns tillsammans den? Med... Agendan finns ju. Va? Men sen har inga pengar så att säga. I verket. Och det är bland annat det som Dag nämnde nu då, att vi tar delar av agendan och sätter i verket med hälsans nya verktyg. Så att det, och det, där har vi medel att verka genom då. Och
Sen ska normalt en agenda gå vidare till en då strategisk innovationsprogram, heter det, SIP. Och det ansökte vi om, och det fick vi inte från Vinnova i det här, utan precis. Egentligen någon motivering då. Men vi tycker att det här är så viktigt, så att vi försöker egentligen då ta det här vidare då på andra sätt. Och då är hälsans nya verktyg och det vi gör där ett sätt att då ta det här i nästa steg. Okej, okay. Men fråga för vad vi gör då, så att säga. Det är klart att vi ska jobba vidare med att få till det här i olika former, men vi kan säga att vi crowdsourcar en del av agendan. Vi ber hjälp av eldsjälar, det kan vara Henrik Alén eller det kan vara andra som vill vara med i det här förstås, och så det är det vi gör just nu. Sen ska vi ju jobba för att få till någonting som kanske det är du ute efter. Jag är inte ute efter något speciellt, jag ville bara veta. Ja. Ja. Och just, just nu är det ett dokument som är kvitto på ett års lidande så att säga, och hårt arbete. Ja. Ja, men då förstår jag. Sen ska jag bara passa vidare din kommunikationsproblemen. Den blir ju tyvärr bara värre när du stoppar ner kommunikationen i en dator. Henrik? Och sen? Ja, Henrik Alén heter jag, är konsult och jobbar med utveckling av olika e-hälsotillämpningar. Jag vill bara tillägga att jag håller med alla er som säger att vi har jättebra förutsättningar i Sverige på alla möjliga sätt. Med infrastruktur, it-mognad och äldreomsorgsnivå och allt det här. Men vi har ju kraftigt halkat efter vad det gäller den här globala rörelsen att verkligen få igång e-hälso till verklig användning där ute också. Om ni kliver ner här på gatan och frågar folk hur många e-hälsot tjänster de använt på sistone, eller de kan nämna en som de känner till, så hon får väldigt svårt att hitta någon. Men vi är jättebra på att producera forskningsrapporter och som ligger i sådana där högar, och de är inget fel på dem, de måste ju till, de är jätteviktiga, men vi är väldigt mycket sämre på att tillämpa dem, därför att det finns inga ersättningsmodeller, det finns ingen drivkraft inom landsting och kommuner och så vidare att verkligen förändra verksamheten allt här. Och den bilden som du visar på den här 80-åriga mannen i segelbåten, det uppfattar ju många här tror jag som lite science fiction. Men jag var för några veckor sedan i Holland. Där är det ungefär 100 000 patienter i hans ålder som varje månad gör just sådana läkarmöten i sina iPads. Det finns där up and running sedan flera år tillbaka i Holland. Det finns flera miljoner sådana i USA. Så att Sverige ligger efter, och det tycker jag är väldigt synd, för vi har jättebra förutsättningar. Slutligen vill jag bara säga till att jag tycker just det här temat med vård i hemmet är fantastiskt intressant, och det bygger då på sensorutveckling av olika slag som ska vara så smart som möjligt. Det är framtiden för svensk utveckling, tror jag. En kommentar till det, att jag tror att just det här att vi har så bra förutsättningar i Sverige, det tror jag faktiskt är vår största nackdel. Därför att det innebär att det har fungerat så bra, och vad man vet är att de system som fungerar väldigt kanonbra, det är aldrig de som utvecklar. Utan då kommer den här disruptiva innovationen, alltså det där är ju en 100 år gammal kunskap från Schumpeter och framåt. Vilket innebär att frågan är, lyckas vi själva ställa om oss så mycket? Alltså vi bygger framtidens sjukhus när högspecialiserad vård kan ta på folk en t-shirt och låta dem stanna hemma. Alltså vi har helt fel bilder. Så jag tror att det är jättebra att vi har förutsättningar, det är också vår största nackdel. Kan vi förstå det, då kan vi komma vidare. Tack, mycket bra. Ja. Jo, jag är väl Åke Blomdahl heter jag, är journalist mest. Jag undrar om den etiska aspekterna på de här sakerna, om det kan ju inte, alltså det låter ju väldigt bra om man utgår från att man är välvillig och vill alla människor gott och sådär. Men det finns ju absolut inga garantier för att så kommer det vara alltid alltså. Och jag känner mig ganska skrämd av möjligheter av att gå omkring med en tröja som kan känna och uppleva om jag får en hjärtklappning eller om jag gör något annat. Och kanske rent utav kan avlyssna mig, va, med hjälp av vibrationerna i tröjan. Och för övrigt så i hela den här grejen gör ju att man bygger upp ett system utav sensorer som avlyssnar och tittar på oss på olika sätt och samlar upp dem i stora datorsystem. Och det finns enorma möjligheter till missbruk av detta också. Vilka institutioner har ni, vilka möjligheter har ni att parera det, de riskerna? Jag kan bara svara. Vi var på Sahlgrenska Stroke Rehab för några månader sedan och tittade på patienter som har drabbats av stroke, som
och frågade dem. Och så var vi med de som jobbar, vad heter hon? Margit, ja, som är sjukgymnast där och jobbar med dem, som sitter med i projektet. Och nu kan man bara prata för de patienterna som hon träffar, som hon rehabiliterar. De är väldigt positiva att få hjälp och lämna ut sin data till sjukhuset då för kliniska studier. Vilket vi sa tvärtom, vi som är tekniker, att det här vill väl ingen släppa ifrån sig. Men på patienten var en väldigt sjuk, strokedrabbad patient. Han vill, eller hon vill, släppa ifrån sig data för att bli bättre. De gör allt vad de kan. Vi träffade en man som en månad tidigare hade gått på gatan. Och så nu satt han bara så här och kunde knappt gå. Liksom. Han sa, jag är jättetacksam. Sen tror jag också att det är så att alla de här instrumenten kommer inte fungera för alla patienter heller, utan det kommer vara att vi har ett batteri av verktyg som kommer fungera för vissa individer. En del kommer vara jätteintresserade. Det ser de på Parkinsonläkaren också, att en del patienter har stora Excel-filer hemma, har stora system där de loggar sig själv, de loggar sin sjukdom, och de vill bara dela med sig av det här och förbättra sin sjukdom. Och sen finns det andra sidan de som inte är intresserade överhuvudtaget, och de kommer aldrig använda den här tröjan ändå. Så att jag tror att man får lite i vården ha verktyg och individanpassa den behandlingen efter vilka som finns. Liksom. Sen tror jag att det här exemplet med den här videoövervakningen för hemsjukvård, sån här nattövervakning, ett bra exempel där sjukvården har sagt att det här kommer aldrig fungera, patienter kommer inte vilja ha det, det är integritetskränkande. Men jag kan bara relatera till de som jag har pratat med, och det var det bland annat en kvinna som hade en väldigt svår Alzheimers sjuk man, och där de hade haft då personer som hade kommit hem till dem varje natt och tittat till, och varenda natt så vaknade den här mannen, blev väldigt aggressiv, så hon hade inte sovit en enda natt ordentligt på 3 år. Sen fick de det här videoövervakningssystemet i hemmet, och hon sa, de tittar in i ett fönster i vårt sovrum, de ser inget annat av vårt hem, de kikar in, vi märker ingenting, och hon hade sovit kanon, både hon och hennes man, från och med att de fick det här systemet. Så jag tror att det finns lösningar som passar vissa men inte andra. Så att det kommer nog vara viktigt att man individanpassar för de som vill ha det eller de som inte vill ha det. Så nu blir jag tredje som kommenterar den där. För det, frågan är ju jätteviktig förstås, med då patientsäkerhet, etik och integritetsfrågorna. Och det egentligen, jag kan säga, det är bland de första frågorna som vi ställer oss själva när vi då formar den här typen av projekt, som av vård i hemmet till exempel. Och det vi gör också, det är att vi försöker ta med patientföreningar här och få dem att då ta ställning till de här frågorna och jobba med patienterna via till exempel Riksförbundet Hjärt-Lung. Och det är, jag måste hålla med, vi får en väldigt positiv respons från de allra flesta patienterna som har kroniska sjukdomar. Att de blir man hjälpt av det här, som man vill att tulla på en del av då sina integritets, vad vi kan tycka då, integritetskränkande saker. Men sen gör vi också systemen så att patienten själv äger sin egen data och därigenom att man delar med sig. Och det, vi har en ganska restriktiv lagstiftning i Sverige när det gäller att dela med sig av data. Så att vi kämpar en del med det också, att faktiskt öppna upp den för att det här överhuvudtaget ska hända. Right, vi har 2 frågor kvar, tror jag. Ylva, är du klar? Eller ska du? Okej, vi tar de 2 frågorna, sen måste vi börja. Hur snabba ni är. Ja, jag hann inte med, eller? Va? Ja, jo, jag tänkte på grejer. Jag blir lite förvånad att höra att ni är så dåligt pålästa om vad som lagras och inte lagras. I och med att jag jobbar med IT-säkerhet och just militär och underrättelsetjänst och sådana system. Och allt det här ni pratar om, det alltså går att stänga av. Det finns system som man sätter på saker som man kan lyssna, och allting går under signalspaning. Och jag var även på mötet på Socialdepartementet där om robotarna inom vården, de är smer som hölls här för ett tag sedan. Och där var ju också en av de största frågorna, just integriteten där. För där är ju duschrobotar som filmar pensionärer alltså i duschen. Och det kan ju vara något integritetskränkande när det ligger på en server sen på FRA. Liksom. Det, du vet, ja. Men det var inte de frågorna som jag hade tänkt ta, men jag blev intresserad och var tvungen att skjuta in där. Mm. För jag såg andra saker här, för vi pratade om att bli världsledande inom e-hälsa, och där ser jag inte som något problem. För så fort vi har AGI klart så kommer vi att vara världsledande, det är liksom ingen snack om saken, för det är det som sagt. Människolik artificiell intelligens.
Så fort vi har det klart. Så, alltså, produkterna har vi redan och kompetensen också. Men det är AGI som saknas för att kunna nå ut. Då, sen, ja, ett nytt system, då, kommunikationssystem. Men det man måste tänka på inom all produktutveckling just nu, det är att det finns dubbla användningsområden inom allt det här. Alltså försvar, underrättelsetjänst kommer... De kommer vara jätteintresserade av alla de här produkterna inom e-hälsan, alltså saker som kommunicerar med människor. Och det kommer bli, alltså, problem med integriteten, oavsett man vill eller inte. Så det är saker man måste börja tänka på redan nu. Alltså innan, ja, vi går för långt till vi har biosensorerna i kroppen. Och sånt där. För det är någonting vi ser 2020, 2025 och jag ligger där i framkant kanske lite. Jätteintressant, men vi måste hinna med sista frågan nu. Tack så mycket. Min kommentar på Henriks var ju att vi har en lagstiftning idag som inte tillåter att läkarna kommunicerar via mail eller paddor med sina patienter. Men det är ju en av de saker som då till exempel Daniel Forslund driver, ändrad affärsmodell, så att det ska bli tillåtet. Så att vi har ju infört problem också. Sen tycker jag det här med integritetsfrågan, jag håller med. Men jag tror att när man är i en behovssituation, då gör man en helt annan värdering än vad vi gör som sitter utanför. All right, då hade vi sista frågan och sen en liten kort. Vem var sista? Vem ska du ha mikrofonen? Jag tror det fanns där framme. Ja. Emelie Johansson på KTH. Jag kan bli lite provocerad av det här att när vi tittar på det så ser vi hela tiden. Jag menar, det är en jätteskärmig bild med den här mannen som sitter i segelbåten. Men har vi verkligen råd att ha ett oändligt antal av friska pensionärer som sitter och är pensionerade i segelbåtar, och sen så har vi då alla som ska jobba för att se till att de här personerna lever länge och får... Alltså den här frågan om att vi måste jobba längre. Vi måste... Alltså egentligen så kan man ju se det som att idealet är att vi jobbar länge. Vi har kanske då en belöningstid, en kort tid där vi är friska pensionärer, där vi inte belastar sjukvården, och sen dör vi snabbt. Alltså det är ju någonstans där som vi skulle vilja landa i, på samma sätt som, alltså, om du pratar om transporter. Så transporter handlar om att okej, du vill snabbt och effektivt ta det mellan de två punkterna. Den här själva transportstiden, den vill vi ju minimera. Alltså tankevägaren där skulle jag gärna vilja höra. Det var precis det som var min poäng där, att den här mannen då, han skulle ju kunna vara... Ni vet ju att programmering kommer bli ett obligatoriskt ämne i skolan. Och han kanske sitter där och kör en scratch-lektion med 10 stycken... nionde klasser, and he's getting paid for it. Så alltså han bidrar till bruttonationalprodukten på ett positivt sätt. Så det är klart att vi måste kunna använda de här kloka, fantastiska människor som kanske är skrynkliga men inte helt, alltså det är mycket bra. Men det är så vi tänker, att det ligger i det här konceptet med aktivt åldrande, att man ska också kunna bidra trots att man har passerat 65 eller 70 eller 80 eller 90. Ska vi se då, Hans, om vi kan få en liten en tankesmedjas sammanfattning på den här sessionen. Får inkludera dig själv också lite grann. Vad tänker du? Vad ska vi göra nu då för att få det här att hända? Jag tänker att väldigt många av de frågorna, de här stora, vi måste jobba med dem, och jag tycker att i vår lite platta värld där vi har uteslutit relationer och därmed liksom mänsklig interaktivitet, oavsett om man är artificiell eller mänsklig på riktigt, så tror jag att vi har tappat det här, och vi har tappat förmågan att kunna genomföra det vi ser borde göras och det vi tror borde göras. Om vi tar det här med etiken till exempel, så är det ju en väldigt... Frågan är ju väldigt bra och väldigt skarp, men varför är det bara härifrån man ska diskutera? Alltså, det finns ju något oetiskt i att inte använda sånt som kan göra folk friskare. Och man bryter kliniska studier för att om det funkar för bra. Men det jag framförallt ville säga var att det här med mottaglighet som efterfrågas, var det du eller som pratade om det här med att vi inte kan ta emot det. Och vi har inte jobbat med det. Vi har ett Vinnova-projekt nu. 27 maj har vi en dag tillsammans med Vinnova där vi har tittat på ersättningsmodeller som hinder för innovation. Men det där sprids ganska snabbt, så att vi håller på att jobba med ett innovationsramverk. Vad är det när man gör alla de här grejerna? Vad är det man måste tänka på runt omkring? Som gör att ni kanske har jobbat i 10 år och gjort fantastiskt häftigt. Alltså det låter ju fruktansvärt häftigt. Och sen kan vi inte använda det för att vi inte har något system. Och det håller vi på att forska med. Det tror jag vi ska göra, för jag tror vi kan bli världsledande. Får jag bara säga en sak om det här med... När det gäller den här nya tekniken kommer aldrig någonsin att tvinga folk att använda den här typen av lösning. Aldrig någonsin. Det är ungefär som vi kan inte tvinga folk att gå till tandläkaren.
Och lika lite kommer vi att tvinga folk att bära sensorer och annat. Sensorer är bara en liten del av det här. Det är helt annat. Det fundamentala är hur ska människor kunna kommunicera och samverka bättre. Alltså det är det som är mycket där handlar om det. Så att vi får aldrig, och det vet jag att Hans trycker mycket på, får aldrig glömma bort det mänskliga perspektivet där. Nu måste vi tyvärr sluta så vi får fortsätta diskussionen. Ja, jag tänkte bara säga tack till alla er som har hållit eminenta presentationer. Och tack till alla er som har varit här och lyssnat. Jag tycker det här var jättespännande och det här är en bra start. Tack, hej. Thank you.